Välkommen till den här videon där vi tänkte visa exempel på hur man idag gärna bygger en konstruktion liknande skåpstomme till exempel i TopSolid med hjälp av de funktionaliteter som finns nu för tiden. Vad vi gör då är att vi ofta startar med ett block som vi gör parametriskt för att kunna kontrollera bredd, djup och höjd. Och en annan trevlig funktion som har kommit på senare år är det som kallas för Construction Volume. För det här blocket är bara ett stödblock. Och Construction Volume aktiverar man här nere. Det innebär att det blocket som jag gör kommer automatiskt att få vissa egenskaper vad det gäller material, transparens och hamna på ett visst lager. I mitt fall lager 10. Utan att jag har egentligen aktiverat lager 10. Nu ser vi att det är lager 0 som är aktivt där. Så jag börjar att skapa mitt block, ett vanligt solitt block. Och som ni vet i TopSolid så kan vi ju också skapa en parameter on the fly samtidigt som vi anger ett mått. I det här fallet för blockets x-mått. Tanken i det här fallet är att vi kommer att se skåpstommen som i det här fallet kommer att bli uppifrån. Så som koordinatsystemet ligger orienterat just nu. Och x-axeln blir då skåpets bredd. Och då skriver jag B är lika med 600. Skåpet kommer att bli 600 brett. Y blir djupet. D är lika med 400. Och Z blir då höjden. Det gör ett skåp som är 800 mm högt. Den här positionen som frågas här, det är alltså hur det här blocket kommer sedan att positioneras i förhållande till den insättningspunkt som jag väljer, vilket kommer att vara nollpunkten mitt i koordinatsystemet. Så, nu ser du har vi då ett block som följer markören och jag placerar det på nollpunkten så där och avbryter. Då kan vi då se att då vi har fått ett block som är transparent. Det ligger här på lager 10 som går att tända och släcka. Det är väldigt enkelt. Det här blocket är det underlag för konstruktion av skåpstommen. Skåpstommens skivor, topp, botten och sidor väljer att lägga på lager 11 så jag aktiverar det manuellt här. Skåpstommens skivor kommer att tillverkas med en funktion som heter driver block. Som har funnits ganska länge. Förlåt, constraint block. Och den vill veta en tjocklek. Här skapar också en parameter. T är lika med 19. Kan ju vara bra ifall vi vill ändra den globalt senare. Den här funktionen, constraint block, har både en automatiskt läge och manuellt. I det här fallet så kommer jag använda automatiskt. För det är så pass enkel konstruktion här så att du inte behöver någonting annat. Och i det där fallet, den frågar mig om vilket plan jag ska placera den här på. Jag ska välja en liten annan färg också. Vi tar den där. Om jag då klickar på sidan på blocket här så skapas automatiskt en skiva på blockets sida lika stor som blockets sida också är. Och här kan jag då genom att klicka på de här pilarna förskjuta den här skivan inåt eller utåt så mycket som jag vill. Med de här pilarna på mitten styr jag den här skivans position. Och tanken med det här blockförfarandet är att det representerar konstruktionens yttermått. Följaktligen ska ju skivan ligga inuti blocket. Och det styr jag med de här pilarna och den skivan som ligger där. Klickar jag på den där skivan. Då ser vi här att nu hamnar stommens skiva centrerad över blockets kant. Men jag vill ju ligga på insidan. Så klickar jag på den där. Då ser vi att den flyttas in. Precis så vill jag ha den placerad. Bekräftar den med OK. Fortsätter sen i funktionen. Den frågar mig om nästa plan. Om man då väljer det där planet som är där. Se till att jag klickar där så är jag säker på att den kommer på insidan. Och bekräftar den. Topp och botten. Klickar jag här uppe på toppen. Klickar på den pilen för att få ner den. Och här får vi då material omlott. Ja, då ska jag ju förskjuta. Då klickar jag på den pilen och säger att jag vill förskjuta det där lika med parametern T som är tjockleken. Sådär. Samma sak här. Förskjuten.
t. Ett minusvärde ger förskjutning utåt och inget förtecken, vilket blir plusvärde, ger förskjutning inåt. Då. Fortsätter med botten här nere. Väljer bottenskivan eller bottenytan på blocket. Klickar på den pilen för att få in den och skjuter in kanterna lika med parametern t på det där viset. Så. Då har vi fått grunden till en skåpstomme. Blocket behöver vi inte se för stunden nu, så jag släcker det. Ligger på lager 10. Jag sätter ihop den här med centrumtappar. Väljer funktionen Dowel Assembly. 8x30. Väljer kanten på toppen där. Och så pass rent och enkelt. Det finns inga spår eller falser där som kan göra det tveksamt för vilken sträcka den ska distribuera komponenterna längs. Så att jag väljer helt enkelt Automatic. Kommer direkt in i funktion eller i frågan om hur jag vill distribuera tapparna. Och jag kör centrerad 96 emellan och ber Top Solid optimera själv. Vilket betyder att ändrar jag senare djupet på den här skåpstommen så kommer antalet tappar att förändras. Då får vi i det här fallet 4 stycken tappar ligger där. Väljer copy för att göra likadant på de andra hörnerna. Automatic. Med copy då får jag ju inte den här frågan om distributionen för det är förvalt. Den gör lika som föregående. Så jag kopierar här igen. När jag bygger en skåpstomme försöker jag vara konsekvent med såna här saker som riktningar för kopiering och annat. På vänstersidan här så låg den med pilen pekande inåt och här blir den utåt. För att vara konsekvent så brukar jag se till att det alltid är åt samma håll. Ifall att jag senare ändrar någonting så blir jag inte överraskad utan jag har valt samma riktning för allting. Så jag väljer Automatic där igen. Då vrider jag på den och ser att jag tappar där. Copy. Återigen för den för botten. Vänder på den där pilen. Och så vidare invert här uppe. Och Automatic så har vi tapparna klara sådär. Ska vi sedan lägga in en rygg. Och jag tänkte lägga en rygg i en fals. Som jag ser, apropå det här med riktorienteringarna. Om jag lägger den här uppe, rakt upp så här. Så ser jag att det här är rakt uppifrån. Bredden blir så längs x-axeln. Och djupet blir längs y-axeln. Och jag tänker som att det här är skåpets front. Så att ryggen ska ju sitta här bak. Det är bra att vara konsekvent när man jobbar så att man alltid gör likadant. Det minskar risken för överraskningar senare när man ska börja plocka ihop saker och ting. Här väljer jag då Rabbit-funktionen, alltså förfalsen. Och väljer den ytan, kanten där. Får inställningarna för falsen. Och jag tänker mig att jag har en rygg som är 6 mm tjock så att jag tar ett spår som är 6. 10 djupt. Säger okej där. Så får vi den falsen liggande där. Precis som med andra komponenter som tappar med mera så kan man alltså kopiera när man vill ha samma operation utförd exakt likadant på andra ställen. Så även här för falser så jag väljer copy på toppens underyta längs kanten och bekräfta den så har vi en fals gjord precis likadant där. På sidorna väljer jag också copy. Kommer det bli en lite annan variant dock. Så jag väljer ytan och kanten. Här vill jag inte att den ska gå igenom hela vägen så att den bryter igenom ytan här uppe. Utan jag vill ange ett start- och slutvillkor. Så då kikar jag på den här pilens riktning. Vilket betyder att falsens start är här nere. Så väljer jag här i det här läget starting condition. Och väljer då den ytan där. Jag gör motsvarande sak här uppe. Jag väljer end condition och ser till att välja den ytan. Och sen när jag bekräftar det så får vi alltså en fals liggande där med en radie här som dess centrum går emot den ytan där så att den stoppar och ryggen fortfarande får plats men spåret eller falsen bryter inte igenom där. Så jag gör likadant på andra sidan.
gör copy, roterar min stomme lite grann, väljer yta, väljer kanten, väljer starting condition. Ska man vara konsekvent så vänder jag den där pilen så att vi får starten där nere som vi hade på andra sidan. Gör så här. Väljer den ytan där. Och end condition. Med rotative picking kommer jag åt den här ytan fast att den är dold. Och bekräftar den så. Så har vi en fals runt hela vägen där också. Så börjar vi dags för att lägga dit en rygg. Nu vill jag använda mitt block igen. Så jag tänder blocket. Jag placerar ryggen på ett annat lager. Aktiverar lager 12. Och använder samma funktion här. Constrain block. Ryggen var 6 mm. Visst, man kunde använda namngivna parametrar för tjockleken här också. Nu gjorde jag inte det i falsen. Och jag gör inte heller på ryggen. Utan jag skriver bara ett värde 6 mm. Jag väljer en lite annan färg för ryggen. Och väljer automatic även här. Klickar på bakväggen. Där. Vi ska inte glömma att med de här pilarna styr vi hur den ska ligga. Så den ska ju ligga in. Så där, så att den ligger mot falsens kant där. Däremot så ska den ju flyttas in lite grann. För nu är den ju lika stor som hela blockets kant som jag gjort den ifrån. Vilket innebär att den är lika stor som hela skåpet. Men ska då dras in lite grann. Här kan vi då med de här pilarna, precis som tidigare, förskjuta den. Visst, vi kan ange bara ett fast värde. Här vet vi att tjockleken på stommen är parameter T. Vi har gjort en fals som är 10 mm djup. Men vill vi ha spel runt om så kan vi säga att det här, vi ska flytta in den här T-9. Det borde ge en millimeters spel om jag räknar rätt. Vi kan titta så här. Det ser ut som att vi har en millimeters spel där som ser ut att stämma. Så då kan vi göra samma sak där. T-9. Även markera alla pilarna runt om. T-9. Och här nere i botten. T-9. Så skulle vi ändra tjockleken så, och falsen inte ändrad så kommer den att behålla samma förhållande. Så att säga, samma överlapp och ändå ha en millimeter spel runt om där. På det här viset. Blocket kan vi nu släcka. För att det här ska vara möjligt att ta in i andra konstruktioner så måste det ju definieras som parter. Och då har vi ju define part-funktionen här. Där vi helt enkelt bara klickar på detaljerna. Sätter namn. Vi kan ju lägga upp en lista i inställningarna i TopSolid så vi har fasta namn. Eller skriva fritt precis vad vi vill ha. Här kan vi också ändra material och ytbehandling med mera. Hur gör det? Ange kaptillägg. Jag har en automatik kopplad till mitt defaultmaterial som är MDF. Så att när jag har MDF så får jag alltid 6 mm övermått. Och det går att ställa i TopSolids inställningar. Eller skriva övermåttet fritt här. Det gör man som man vill. Knalla runt detaljerna. Väljer namnen för dem. Vi tar den där också. Sida höger. Och botten. Och den där delen som är ryggen. Och vi ser ju här i trädet att main set, på main set fliken att detaljerna faller in i assemblygruppen med sina namn också då när de är definierade på det här sättet. Sådär. Och nu valde vi i det här fallet, vi kan gå på den här detaljen igen i och för sig, så valde jag inte någon ytbehandling. Det kan man göra på enstaka detaljer den här vägen via Define Part, byta material eller på Coating, ytbehandling. Så att vi vill ha en grå färg på ryggen. Säger okej. Okay. Det där visar sig ju när jag byter visualiseringsläge här så att jag tittar på Realistic Rendering Mode. Och då ser vi att ryggen är nu grå och delarna runt om här är ju olackad MDF då. För att byta material och coating på många detaljer på en gång så finns det en utmärkt funktion här, Matter Configuration. Och då underlättar det om man har definierat sina parter först, för då kan man använda det här alternativet Main Assembly och urvalsfunktionerna här för att snabbt och lätt välja ut de delar som jag ska
ändra inställningar för. I det här fallet kan jag säga att jag tar allt MDF 19 mm. Det är de som blir rödmarkerade i listan och TopSolid talar om för mig här nere hur många som är markerade. Då går jag in på coating och här väljer en annan färg. Och ja, vi kan göra något så spännande som en vit skåpstomme som är så ovanligt. En sån. Man ska dock inte glömma att applicera. Man måste trycka på Apply Coating innan man stänger det här formuläret. Så har vi en liten gråvit färg och inte så stor skillnad mot ryggen, men lite. Så har vi en skåpstomme där. Om vi nu ändrar någonting med några parametrar så får jag passa på att visa att för några versioner sedan så fick vi den här fliken där vi har en överblick över alla solider som finns i dokumentet, även kurvor, alltså alla entiteter egentligen som finns i hela dokumentet, även parametrar. Den här vägen kan man ju gå in och snygga till benämningen. Lägga till en benämning rättare sagt, för B är ju parameterns namn. Så att det blir lite mer pedagogiskt senare när man kommer tillbaka och förstå vad de olika parametrarna gör. Så att då kan vi sköta det så här. Det där blir en höjd. Och den här sista blir då tjocklek. Så. Okej. Vill vi ändra någon av parametrarna, till exempel höjden, det är bara att dubbelklicka på den här listan. Vi får upp det nuvarande värdet där. Ändra det till vad vi vill. Så ändrar just byggerskåpet om sig. Och det som jag faktiskt ändrar nu är blockets dimensioner. Men alla de här skåpdelarna hänger på det här blocket. Blocket är inte definierat som part, utan det är bara en stödgeometri som finns där. Men så fort det ändrar dimensioner så kommer resten av skåpet att hänga med. Ändrar vi bredden på skåpet så följer det fortfarande med. Och givetvis även djupet. Och då kan vi även se att om vi släcker den här sidan så har ju givetvis antalet tappar beräknats om. Eftersom jag hade markerat att TopSolid skulle få optimera, alltså själv räkna ut hur många tappar som får plats inom de givna förutsättningarna som jag hade angivit i formuläret där. Och det har ni gjort här då, så att det blir flera tappar. Ändra djupet på stommen. Sådär. Då har vi ett skåpstomme som vi kan spara i vårt eget standardbibliotek eller bara lägga in i mapp på disken som är standardskåp som jag tar upp senare och bygger vidare på om jag vill göra det. Enkelt och smidigt och ett väldigt flexibelt skåp att utgå ifrån. Hej så länge!